Det har nog gått mer än tio år sedan jag tog många av dessa bilder. Tio år är en rätt kort tid historiskt och tio år går fort för en vuxen människa, men för ett barn är tio år en evighet. Nu ska ni få följa med mig på strövtåg i Uddevalla. Denna gång startar vi i södra Uddevalla. För ungefär 200 år sedan så låg på denna plats Bo och Dags Bryggeri, men den byggnad som ligger här idag den andas ännu tyger och sömnad. Den byggdes 1929 som en skapelse av Artur Brattberg för och Nordströms konfektionsfabrik. Detta företag hade grundats redan år 1903 och 20 år senare tillkom namnet Tiger. 1949 var det färdigt i detta hus. Det var då den svenska propagandans krigstiger definitivt hade förlorat sin roll, men då denna tiger istället behövde expandera. När Tiger flyttade ut flyttade verkstadsskolan in och Tiger flyttade till den nybyggda fabriken i funktionalism, som var i bruk till 1991 och sedan var Tigers saga Uddevalla över en över. Den har ju nio liv och det var många nior här i Tigers liv. Bakom Tigerfabriken här så ligger detta vackra gula hus. Det är byggt 1859 och det var då bostad åt bryggare Svante natt och dag. Det här ingick också i Tigerfabriken en period mellan 1924 och 1949. Det var det nämligen kontor för Tigerfabriken. Brattberg, han som byggde gamla Tigerfabriken, han har förresten även byggt det här lilla fina Jogendhuset år 1913, för Karl Rasmusson, som hade sin fiskhandel i detta hus första våning. Här från fasaden kastar fyra personer kopplade till Bohuslän sina blickar på oss. Kan det vara en del av Lasse Andreasons verk, 14 reliefer i betong kallat västanvindens framfart från kust till skog i det bohuslänska landskapet, skapat 1985. Ja visst kan det det. flygade flygare författaren från Strömstad. Här ser vi även Strömstadsonen och Göteborgskoloristen Inge Schöler. Vi ser också Henrik Schartau. Ja, han var ju skåning denne präst hans stränga lära har ju på många sätt ju påverkat Bohuslän. Och Så ser vi även Pontus Wikner, filosofen och docenten i teoretisk filosofi från gränstrakterna mellan Dalsland och Bohuslän. Här verkar ju jorden ha gjort ett återtåg på 1980 och 90-talen. Det är ju inte lätt att ana att det bakom den här arkitekturen döljer sig ett parkeringshus. Fasaden på en del av huset har dock fått ge vika för den nya sagabiografen. Det är nog inte ofta som ett parkeringshus delvis har försvunnit till förmån för en biograf. Det motsatta har säkert hänt betydligt fler gånger. Här utanför idrottshallen står en stor och praktfull ek. En ek som följde med guldmedaljen i fribrottning, som Knut Fridell erövrade vid OS i Berlin 1936. Det var en olympiad och Adolf Hitler och hans Nazityskland ville visa sig starkt inför världen. Eken, den överlevde dock det stundande andra världskriget, vilket dock inte alla närvarande och inte heller dess arrangör gjorde. Det talas mycket idag om badhus i Uddevalla och byggande av ett nytt sådant. Mellan 1907 och 1975 var detta Uddevallas vackra lilla badhus, i en så fantastiskt fin jugendstil med sin fina blomsterdekor precis under takkanten. Skaparen är G.V. Landberg. Bassängen var väl ändå i minsta laget med sina 5 x 7 meter och det som då 1975 var det nya badhuset, som i framtiden kommer bli det gamla ligger precis härin till. Här ser vi Rybergska huset, denna vackra slottsliknande byggnad. Den stod klar 1904 och arkitekten var Eugen Thorburn och slottsherren det var direktör John Pettersson. Det är dock inte han som har fått namn i huset, för det heter inte det Petterssonska huset, utan det är namngivet efter husets andra ägare, Carl Adolf Ryberg som köpte huset 1915. Det går faktiskt på äldre fotografier av byggnaden att se den portal och mur, som byggde in gården mellan huset och magasinet. Ett magasin som var för bland annat salt och gruvstöttor för brittiska kolgruvor. Det var någonting som Adolf Rydberg sysslade med handel med. Huset var i varje fall i familjen Rydbergs ägo till 1982. Man kan undra om det spökar i ett sånt här gammalt hus. Det sägs nämligen så. Malmö har sin modernistiska kronprinsen, medan Uddevalla får nöja sig med sitt gröna mosaikhus i en liknande stil, som väl ändå borde kunna få kallas Lillprinsen. Visst är det en mäktig ändå, trots allt. Nu ska vi avsluta denna vandring med en blick från Skansberget mot Kasensnabben, där Uddevallas föregångare Oddevold en gång låg. I det område som senare blev det forna varvsområdet. Det var Gustaf B Thordén som skapade Uddevalla-varvet. och varvets forna kontor är i dagens stadshus kallat Blåkulla och det ser väl synligt här på berget. På varvet så byggdes det mellan 1946 och 1986 hela 221 fartyg. Det mest kända är kanske supertanken Nanny på 500 000 dödviktston. var det största fartyg som hade byggts i Sverige och det bredaste som någonsin har byggts i världen, med sina 79 meter. Vilken glädje det måste ha varit när de lämnade varvet 1978 men vilken sorg det måste ha varit då bockkranen fälldes här 1986. Det verkar nästan som lite av ekot av det fallet ännu har dröjt sig kvar här och studsar mellan bergen och berättar viskande för oss någonting om stadens värvshistoria. Berg som lockar till nya strövtåg i Uddevalla.